lagen har börjat en ny roadtrip. Vi har varit med MIFs hockeylag och IKs bandylag tidigare. Nu åker vi med Solfjäderstaden på årets kvaläventyr. Jag ser att vi är på väg ut ur Motala. Jag sitter med Jens Johansson. Är du reseledare eller? Nej, det är nog Rille som sköter den biten. Jag sköter bara dörren här så ingen ramlar ut. Men du har lite uppåtcheck för tjejerna. Du har lite gammal statistik här som du visar. Ja, precis. Ni har slagit upp Saga som vi ska möta i Växjö nu då i kväll här. Ja, för ganska exakt 4 år sedan så. Bygger de här båda lagen på samma årskull ungefär eller med stommen i laget? Ja, det är väl många som är 94 i deras gäng också där också. Det är ungefär samma. Jag räknade ut medelåldern häromdagen och vi är väl några tiondelar äldre då. Själva laguppställningen. Ja. Annars ligger det på 17 år ungefär medelåldern. Ja. Så det är 2 unga lag. Vad är senaste nytt i laget då? Är det några ändringar från det laget som gavs i torsdags? Det är samma eller? Det har inte varit någon sen sjukdom eller något? Nej, det har inte varit. Det är det som gäller från början. Så får vi se. Vår taktik håller. Hur tänker ni? Vad blir viktigast med första matchen här då? Första halvlek som man kan säga det. Nej, det vi har pratat om är att vi ska fortsätta spela som vi alltid har gjort. Ja. Vi kanske ska vara lite mer noga med att bromsa dem i mittzon då när de går till anfall. Ja. De vänder ganska snabbt och bromsa dem på mitten så att de inte kommer i full fart mot våran kasse. Ja. Mycket ligger nog där. Ja, när det sista liksom en lång säsong som exploderar i 2 matcher och hemma eller borta hemma så är det men eran grej är att ni försöker göra exakt likadant som ni har gjort under seriematcherna så. Ja, precis. Men buss har ni inte åkt i seriematcherna, åker ni bilar annars mest? Nej, det är bilar som gäller. Vi får se nästa år, då blir det lite längre. Förhoppningsvis blir det lite längre resor. Mm. Då blir det buss. Då får herrarna åka bil istället. Ja. Ja, det blir en statusflytt nu. Har herrarna alltid haft högre status i Solfjärden? Eller på 90-talet med Öberg och då hade damerna högre status? Eller kan du historien? Nej, jag kan inte historien utan med på den tiden. Så det vet jag. Men det är första gången på länge som damerna nästa säsong blir, om det går upp vill säga, så blir ni viktigare än herrarna. Det tänker man att det betyder det är samma förening? Ja, det hoppas jag på att man tänker så. Ja. Det blir mycket jobb framöver. Mm. Se, här sitter tränarna Rickard Blomdahl och Ted Borg. Det är kul att åka buss. Jag åker över Vadstena och det förvånar mig lite. Men är det något ni har beställt? Det är Bosse Larsson som kör, vet du. Han bestämmer. Vi har järnkoll på busschauffören. Eller litar på att han har järnkoll. Men det blev en buss med supportrar, andra halvan och laget, första halvan av bussen. Ja. Det är bäst så. Ja. Får packet hålla till det bak, vet du. Jag frågar igen så här, men det är inget nytt som har hänt under helgen här. Inga sena återbud eller någonting. Nej, faktiskt nej. Alla är fullt friska. Så att det kommer bli fullt ös där nere nu i Växjö. Är det en stor hall eller en liten hall eller vad kan man förvänta sig nere? Det är nog lika stor plan som vi har, va? Ja, nästan i alla fall. Ja, en läktare bara. De har inte dubbelläktare som vi har. Nästan verkar nybyggd och ganska ny i alla fall. Ljus, luftig. Det är in med läktare på en sida. Samma golv som vi har. Det är viktigt. Ja. Ja, golvet är tydligen viktigt. Linköpings sporthall pratas ju så mycket om att Linköpings IBK nu har så stor fördel av golvet och sådär. Men det märks på spelarna som kommer dit. Linköpingsspelarna är ju jättevana med det där golvet. Vi har ju själva, damerna har ju själva spelat där och det är som att gå ut på en skridskobana och spela innebandy. Alltså. Ja. Så att jag förstår att Varberg är lite frustrerade och spela på det golvet. Och Linköping har en jävla fördel av. Så att, nej, men det är kul att de har 2-2 matcher. Jag tror faktiskt att de har chans i Varberg, det är klart. Men det spelet de visade upp senast, jag var inne och tittade på dem, så de var riktigt, riktigt bra. Alltså. Varberg skapar inte mycket chanser. Alltså. Och det berodde inte på golvet då, utan
det var att Linköping var så tajta hemåt. Riktigt bra. Ja, med den här resan och planen, vi stannar och äta lunch på Vida Vättern, va? Jajamensan. Är det något favoritställen ni har, eller? Nej, det är att jag har lite kontakter där, så att det är därför. Med Oskar, han som driver det där. Aha. Och spagetti och köttfärssås, 70 spänn. Ja. Olius. Ja, Spagetti och köttfärssås har du ätit förr, har jag hört? Ja, jag var på Harrys igår så jag vet inte om det finns några pengar kvar i plånboken, men 70 finns det i alla fall. Fan, du är bakfull idag som Olius. Nej, det är jag inte. Eller det förtäljer ju inte historien, men men jag känner mig pigg för det inspirerar ju. Ja, du ser pigg ut i ögonen i alla fall. Ja. Ja, och sen åker ni till vägen. Sen åker vi raka planerar spåret. är det 2 timmar innan matchen? Nej, en halvtimme ungefär innan planerar vi att vara där. Så att vi får bekanta oss lite med golvet och hallen, och tjejerna ska ut och gå en liten promenad. Och Ted och jag ska prata ihop oss lite. Ja. Men ni kör som vanligt, det var eran grej här? Jajamensan. Ja. Vi kommer inte ändra något särskilt, utan det är full fart som gäller. Som tjejerna är vana med. Har de någon Hovshaga, är det andra lag i Växjö på damsidan, eller har de något bättre lag i ettan? Det vet jag inte. Jag tror första laget på damsidan? Ja. Är det något publikintresse och sådär? Det ligger några smålag runt omkring, tror jag. Böjkers tror jag låg i samma serie i Växjö där nere. De kom i mitten, tror jag, någonstans där, eller i botten. Så jag tror Hovshaga är deras lag nummer 1 där nere. Så det ska bli kul. Ja. Yes! Ja, vi återkommer. Ja, tack.